Hej och varmt välkomna till premiären. Jag heter Petra Lindgren och jag ska tillsammans med er här ikväll kicka igång en vecka full av inspiration, nätverkande och underhållning. Det är nämligen dags för kontaktveckan. Men då kan man ju fråga sig, vad är egentligen kontaktveckan? Och med mig för att svara på den frågan och lite andra frågor har jag kontaktdagens vd Jakob Landsjö med mig. Ja, hej. Hej. Hur mår du? Jag mår mycket bra, tack. Ja, är du redo för veckan? Ja, jättetaggad. Ja, det förstår jag verkligen. Kan inte du börja med att berätta lite om vad den här veckan är för någonting? Jo, kontaktveckan anordnas av Kontaktdagen, som är ett företag som ägs av JF och Elsa. Och vi anordnar arbetsmarknadsmässan för juriststudenterna i Uppsala. Så det är traditionellt sett en mässa som äger rum på UKK och har drygt 100 utställare. Så det är en hel dag där studenter, ungefär 100 studenter, ges möjlighet att arbeta nära med framtida arbetsgivare. Mm. Och sen den här dagen brukar avslutas med en bankett på någon av Uppsalas nationer. Vilket jag antar i år blir lite annorlunda, hela arrangemanget, va? Ja, ja. Det blir lite annorlunda. Mm. Vi är här idag, så vi har vår kontaktvecka inleds av premiären. Mm. Och utöver den här så kommer vi ha panelsamtal där vi deltagare ges möjlighet att diskutera mer alldagliga frågor, kan man säga, med ett genomgående tema som är social, organisatorisk eller miljömässig hållbarhet. Okej. Ja. Vad intressant. Ja. Hur kommer det sig att ni har valt att lägga upp det just så? Vi ville ge ett annat perspektiv på de här eventen. Och sen har vi märkt att många studenter är intresserade av de här frågorna. Mm. Så vi hämtade dem ur vår hållbarhetscertifiering, kan man säga. Okej. Ja. Och sen, förutom panelsamtal och premiären, har vi också kontaktsamtal som löper parallellt med de övriga eventen under veckan. Och sen har vi tjuvstartat lite med Instagram Takeovers, som ni säkert har märkt. Och sen kommer vi ha en torsdag som tillägnas genom vår app, så kan studenter chatta med alla utställare. Okej. Ja. Ja, vad spännande. Så det blir nästan som vanligt, fast ändå inte. Man kan säga det. Det låter som den här appen. Är den viktig? Ja, den är väldigt viktig. Ja. Det är den. Så ladda ner appen. Det är väl det vi säger. Ja, verkligen. Ja. Sen skulle jag säga att följ oss på Instagram. Det är ju väldigt viktigt. Och sen missa inte panelsamtalen. De är grymma. Och kommer att vara sprängfyllda med roliga deltagare och intressanta ämnen. Ja, men superbra. Ja. Har du något mer du vill tillägga? Nej. Nej? Ska vi köra igång då? Det tycker jag. Det gör vi. Först ut ikväll så har jag med mig Mannheimer Swartling, advokatbyrå. Jättevälkomna hit. Och jag tänker så här att jag lämnar över ordet till er direkt, så får ni presentera er. Joel Palm heter jag. Jag jobbar dels i vår aktiemarknadsgrupp och dels i den gruppen som vi kallar Corporate Sustainability. Jag arbetar på byrån i 2 år ungefär och läste i Lund. Matilda Magnusson heter jag. Jag har också jobbat på byrån i 2 år. Jag började i M&A och sen så var jag 1 år i vår tvistlösningsgrupp och nu är jag tillbaka i M&A. Och du pluggar i Uppsala. Uppsala. Hej, jag heter Isabella Ramsey. Jag är delägare i vår M&A-grupp. Jag jobbar i byrån sedan 1999 och kommer från Helsingfors där jag också pluggar juridik. Och jag heter Josefin Karlsson. Jag jobbar som Talent Acquisition Advisor på byrån. Har varit på byrån ungefär 5 år. Och jag pluggade personalvetare också i Uppsala. Och i våras så jobbade ju alla våra anställda hemifrån. Och då skickade vi ut en sommarpresent hem till alla anställda. Där det bland annat fick ett MIG-frågesportsspel. Och vi hade tagit fram några egna Mannheimer Swartling-frågor som ingick i det här spelet. Och det tänkte vi att ni där hemma och kontaktdagens ledningsgrupp ska få vara med och prova lite grann. Så jag vill välkomna dem upp på scen.
Hej. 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 Och först vill vi bara tacka för det fantastiska arbetet ni har gjort här under det här året. Vi vet att ni har kämpat med att först planera en ordinarie mässa och sen bara helt ställa om till att få hela det här på rull. Vi är otroligt imponerade och jätteglada för att vi får vara med. Och en stor eloge till er och det jobb ni har gjort. Tack så mycket. Tusen tack. Och ni har ju nu fördelat er här i två lag. Tanken är att vi kommer läsa några frågor. Det finns tre eller fler svarsalternativ och ni skriver ner ert alternativ där på det här blocket. Vi kommer också se frågorna här bak om ni vill läsa med. Och ni har 15 sekunder på er att svara. Är ni redo? Ja. Bra. Då kör vi. Malmö Svartling var den första affärsjuridiska byrån i Sverige att publicera en hållbarhetsrapport och rapportera enligt Global Reporting Initiative, GRI. Vi gav ut vår första hållbarhetsrapport redan 2012 och nu har vi även möjlighet att noggrant mäta vår påverkan på klimatet. Hur utvecklades byråns klimatavtryck 2019 jämfört med föregående år? A. Ökade med 2%. B. Minskade med 5%. Eller C. Minskade med 18%. Så. Då tar vi fråga 2. Det här är Anna Bryngelsson. Hon är en av våra yngsta och nyblivna delägare och specialist inom miljörätt. I vilken sport tror ni att hon tidigare har tävlat? Är det konståkning, bänkpress eller fäktning? Ja, vad tror ni? Rätt är B, bänkpress. Gud, vad sykning. Då har vi fråga 3. Det är fritext svar på den här frågan. Stockholms handelskammare inrättade 2020 efter att corona hade slagit till en omstartskommission. Och Claes Eklund som är senior economist hos oss på Mannheim Svartling blev ordförande för den här kommissionen. Vilket är kommissionens uppdrag? Oj. Vi är så Filip och Fredrik. Nu får ni svänga. Nu får ni svänga på den. Vi har skrivit coronaanpassning. Mm. Och företagsrekonstruktion. Det här var en svår fråga. Väldigt bra gissningar från båda två. Men svaret var så svårt så att jag själv också läsa upp det här från mitt papper. Men omstartskommissionen var alltså ett initiativ för att göra Sverige starkare efter coronakrisen. Men faktiskt egentligen oavsett coronakrisen. Omstartskommissionens medlemmar var 11 stycken av Sveriges främsta experter inom olika områden av samhällskritisk karaktär. Och den här omsorgskommissionens rapport finns ju då i en bok med Claes Eklund som redaktör som man kan läsa om man är nyfiken på vad vi behöver göra för att göra Sverige bättre. Nu till någonting helt annat. Det här är våra partners Joel Mårtensson som då jobbar med miljörätt och Henrik Dock som är partner på M&A. Och då undrar vi, vilka yrken har de haft en gång i tiden? Är det busschaufför och eldslukare, djurparksintendent och au pair eller DJ och chipskontrollant? Gud,
Ja. Då har vi att rätt svar är A. Gratulerar. Då har vi fråga 5. En lång fråga, så vi tar hjälp av manuskriptet här igen. Som en av Nordens ledande affärsjuridiska byråer blir man hemma Svartling anlitad i de mest spännande och komplexa juridiska uppdragen. Vilket eller vilka av följande uppdrag är eller har man hemma Svartling varit involverad i? Och då är alternativen A, samhällsomvandlingen av Kiruna och Malmberget, där man alltså flyttar de här två städerna på grund av gruvdrift som gör att marken rämnar. B, mångmiljardfinansieringen av Northvolt som är ett primärt svenskt initiativ för att skapa den ledande tillverkaren av hållbara litiumjonbatterier. C, försäljningen av Minecraft till Microsoft för drygt 20 miljarder kronor. D, avknoppningarna av Husqvarna och Electrolux Professionals ur Electrolux för att skapa tre särnoterade bolag. E, försvaret av A$AP Rocky förra sommaren. Eller och F, Sverigeförhandlingen. Avtal om ny stambana för höghastighetståg mellan Stockholm, Göteborg och Malmö. Ja. Är ni redo? Bra, ni får faktiskt båda två rätt för det här. Vi fanns med på ett litet hörn på E också, men det var ett ärende som vi fick hänvisa till någon annan på grund av sin karaktär. Men alla de övriga är man huvudsakligen involverad i. Bra jobbat! Ja, och då till poängräkningen. Joel, du har haft koll på det här. Ja, vi har ett vinnande lag. Vi lagar till vänster. Woo! Grattis! Och vi har ett litet pris här. Det är så att vi samarbetar med Stadsmissionen i Stockholm, Göteborg och Skåne. Där vi då erbjuder rådgivning och även ekonomiskt stöd. Och det är vi såklart jätteglada för, det samarbetet. Och därför så har vi lite presentkort till vinnarlaget på Stadsmissionen. Tack så mycket. Jag får klippa in den här applåden. Tack så jättemycket. Tack så mycket. Stort tack för det. Det var ju superkul med lite quiz så här i starten på kvällen. Vi har fått in en del frågor från studenterna till er som jag tänkte prata lite mer om. Så den första är, vilka möjligheter har man som student att komma i kontakt med er arbetsplats? Ja, men dels så har vi ju en rad olika event vanligtvis ute på universiteten. Och de är man ju supervälkommen att träffa oss på. Vi erbjuder också sommartraineetjänster och någonting som vi kallar för training program, som är ett utbildningsprogram som löper under höstterminerna. Och där, det kan man söka från termin 4 och sommartraineeplatserna kan man söka från termin 5. Och där har vi precis öppnat ansökan faktiskt. Så att, om ni är nyfikna på att prova på att jobba som affärsjurist hos oss så är ni jättevälkomna att ansöka. Yes. Och då är nästa fråga. Hur har corona påverkat er verksamhet? Anställer ni fortfarande, liksom, trots den här konstiga världen? Ja, vi har haft förmånen att faktiskt rekrytera precis som vanligt under den här konstiga tiden. Och planerar att göra det fortsättningen också. Mm. Så det är precis som vanligt. Och vi anställer mellan 50 och 60 biträdande jurister per år. Då. Så att det är kul. Och om man vill söka då, hur gör man?
Då skickar man in sin ansökan via vår hemsida med personligt brev, CV och betyg. Så kommer vi återkomma. Perfekt. Varje år så röstar Sveriges universitets- och högskolestudenter om sin framtida drömarbetsgivare. Och det är då i landets största studentundersökning, Universums företagsbarometern. Och ni har toppat den här listan de senaste 18 åren, vilket ju är helt fantastiskt. Och de tre senaste åren så har ni dessutom blivit den allra populäraste arbetsplatsen alla kategorier. Vad tror ni det beror på? Ja, alltså det är ju någonting som vi är otroligt stolta över och jätteglada över den fina. Vi anser att det är det viktigaste priset man kan få nästan. Och det vi tror är en del i det är att vi månar väldigt mycket om vad studenterna ute på universiteten vill ha, vad som är viktigt för dem på en arbetsplats och även vad som är viktigt såklart för våra nuvarande medarbetare. Och det gäller ju att inte bara luta sig tillbaka och vara glad och nöjd över de här åren som har varit, utan vi vill ju toppa den här listan många, många år framöver också. Så det tror vi är en del som gör att vi ständigt liksom kämpar för att bli ännu bättre och tänka långsiktigt på så sätt. Lägger där bara. Hej. Att jag tror att en väldigt stor del där också är att jag tror att någonting som jag i alla fall som student verkligen ville ha var att vara i en miljö där man känner att det finns gott om tid för personer att också lära ut. För det var ju det man ville egentligen, att man ville bli bra på någonting. Man vill lära sig nya saker och brett och prova på olika saker. Och de möjligheterna såg jag verkligen med Mannheim Swartling, att jag kan kanske åka på secondment, jobba utomlands, jag kan prova på olika grupper. Så det tror jag är någonting som går hem. Jag tror också det här med ett långsiktigt tänk på att det ska vara en hållbar arbetsplats och det ska fungera på lång sikt att arbeta, och vi är måna om att ta hand om anställda men också tidigare anställda som vi har mycket kontakt med hos våra klienter. Så det finns verkligen ett långsiktigt tänk som jag tror många uppskattar. Jag ska också lägga till på det här temat som vi var inne på i quizet med de här spännande uppdragen som vi får förtroenden från våra klienter att hantera. Jag tror att vid sidan av det här att vi lyckas attrahera liksom de bästa och smartaste men också de trevligaste juristerna inom alla affärsjuridikens områden, det är att vi också har klienter som kommer till oss med de här komplexa och utmanande frågorna är ju förstås också attraktivt. För någon som söker en arbetsplats där man kan utvecklas. Ja, det kan jag verkligen tänka mig. Men så, och alla de här sakerna vet ju ni om. Men vad tror ni att studenterna tycker är det viktigaste med en framtida arbetsplats? Jag tror det är just det. Jag tror att många studenter söker en arbetsplats där man dels känner att man är en del av en större helhet, där man känner att den egna insatsen har betydelse för helheten, att man känner sig sedd och inte bara levererar utan också får utvecklas tillsammans med andra som är duktiga. Och så tror jag att man vill jobba på ett ställe där man känner att man gör någon nytta. Så det är inte bara i frågan om att man går till jobbet 9-5 och sådär, utan att man faktiskt bidrar till ett bättre samhälle på något sätt. Absolut. Så jag tycker att vi vänder oss till studenterna och frågar. Helt enkelt. Så då är frågan, vad tycker Uppsalas juridikstudenter är viktigast på en arbetsplats? Hej, jag heter Chantal och jag är flygande reporter. Nu ska vi hitta några studenter. Ja, vart är det? Ja, efter de senaste skandalerna här i Uppsala så är det ändå bra att juriststudenterna håller sig hemma. Hej! Ja. Du är student, va? Ja. Vad tycker du är viktigast på en arbetsplats? Det är nog att det är bra stämning och högt i tak och att man kan samarbeta med folk. Jag tycker att det är viktigt på en arbetsplats att man känner att det är högt i tak, att man vågar fråga och hjälper varandra. Alltså samarbetar.
kulturen och människorna tycker jag är viktigast. Att ha en öppen och välkomnande kultur och trevliga kollegor, det är något sånt som jag tror också gör att man stannar länge på en arbetsplats och trivs där. Det viktigaste för mig på en arbetsplats är att man får en möjlighet att ständigt utvecklas. Jag vill arbeta med utmanande uppgifter i en miljö där man har roligt och blir uppmärksammad för sitt hårda arbete. Ja, du Manfred. Nu sitter vi här i vad som ser ut som vårt alldeles egna bibliotek, men som egentligen är en riktig studio i anslutning till den första digitala kontaktveckan någonsin. Jag skulle säga att det är ett väldigt stort ögonblick. Det är ett stort ögonblick, utan tvekan. Interaktion med studenter är jätteviktig för oss på Gernandt och Danielsson. Och i den där interaktionen så är kontaktdagarna väldigt viktig. Och den har varit viktig för oss under en mycket lång period. Jag tror att vi har varit en av huvudsponsorerna i drygt 10 år. Ja, 12 år faktiskt skulle jag säga. Så vi får väl passa på också att tacka kontaktdagsledningen för att ha åstadkommit det här eventet och så snabbt kunna ställa om och växla upp. Snyggt jobbat. Jag skäms ju faktiskt för att erkänna att jag pluggade ju inte juridik i Uppsala utan på Stockholms universitet. Men du Manfred, du är en riktig Uppsala-alumni. Jag är definitivt en riktig Uppsala-alumni, men det har blivit folk av dig också, Johanna. Det ska jag inte sticka under stol med. Men jag är absolut en Uppsala-alumni. Jag har varit både student, lärare och amanuens i Uppsala. Och jag har otroligt många goda minnen från den tiden. Självklart främst att bli en duktig jurist. Det var mycket studier och hårda studier. Men det är också den sociala delen. Alla de kompisar som jag träffade i Uppsala som studentkompisar och på nationerna. Och då kunde jag nog inte riktigt förstå att mina kompisar där skulle bli framgångsrika åklagare, advokater, domare, politiker etc. Och jag tror att det är viktigt för dagens studenter också att förstå att det där är en regenerationsfråga. Ni och era kamrater kommer också ha framgångsrika yrkesliv. Så tänk på det när ni är ute på nationerna. Håll ihop och tala väl om varandra, för det är det här gänget ni ska ha med er under hela yrkeslivet. Nej, sant så sant. Ja, nu har det väl med önskvärd tydlighet då framgått att plugga i Uppsala är en ordentlig karriärinvestering. Men kan vi säga någonting om oss själva för att presentera oss lite närmare för studenterna? Absolut. Jag har jobbat på GOD sedan 1993 när jag tog studenten. Så jag har naturligtvis trivs väldigt, väldigt bra. Mm. Och möjligen så är jag väldigt biased i den delen. Men möjligen ska du, Johanna, säga någonting om GOD. Ja, nej, jag är ju faktiskt ganska partisk jag också. Jag har ju varit på GOD under mina 10 år sedan examen. Men om jag skulle säga någonting skulle jag nog ta fasta på det här studentsvaret vi hörde precis innan vårt inslag. Som faktiskt också råkar komma från en trainee på vår byrå. Nej, men om att det ska vara kul, man ska kunna utvecklas och att det är hårt arbete som leder till den maximala utvecklingen. Det tycker jag vi på GOD kan leverera på. Alltså, vi har stora, häftiga ärenden samtidigt på en arbetsplats som inte är större än att man kan lära känna alla sina kollegor. Storleken gör också att man får jobba tidigt eller under sin tid på GOD med delägare och andra seniora jurister man kan lära sig av. Tycker i alla fall jag är en ganska bra beskrivning. Håller du med? Jag har alltid med dig, Johanna, och alldeles särskilt här. Och möjligen ska vi också höra vad någon av våra allra yngsta medarbetare som jag ser sitter här ute i publiken. Ja. Om vi har Nina, har du möjlighet att komma fram? Nina, ja. Välkommen Nina. Du har ju faktiskt jobbat som trainee i men nästan på dagen ett år och har ju också blivit signad som associate i närtid. Grattis. Tack så mycket. Ja, min GOD-resa började väl egentligen redan på case-dagen förra året.
och har därefter jobbat som både research trainee och som summer trainee på byrån. Håller du med mig då? Jag håller med dig. Jag håller med dig om allting. Det har varit en fantastisk resa. Men det som är svårast att sätta ord på utan att prata i plattityder är väl egentligen den gemenskap som finns på byrån. Både i en social kontext men även i arbetet. Pratar du om det klassiskt höga taket? Ja, exakt så. Jag ramlade faktiskt över en väldigt målande bild om det jag talar om. Som jag faktiskt tog mig friheten att ta med här hit till studien idag. Som inkluderar er båda. Så att, vi kan väl ta och titta på den. Vad är det som händer här? Ja, Manfred, tar du den här? Eller? Det ser ut att vara en julfest och jag brukar inte vara klädd så där i vanliga fall. Så jag kan erinra mig att det där var julfesten då vi annonserade att vi skulle åka på en firmaresa till grekiska övärlden. Och då så... Jag var mer lättlurad på den tiden. Så lyckades arrangören av den där lura i mig att jag skulle ha på mig den här sjömansdressen när jag skulle åka iväg. Så det är egentligen en firmatillställning. Men det finns ju också en ytterligare detalj som du verkar utelämna, Manfred. Anledningen till att bilden faktiskt togs på dig och mig. Ja, det minns jag inte. Vi hade nämligen precis vunnit en limbo-tävling eller kommit på delad första plats. Så det där var vinnarbilden. Skulle du klara det idag, Manfred, tror du? Och vinna, det skulle jag absolut göra. Men jag är inte lika lättlurad nu som jag på den tiden, så det tar jag någon annan gång. Vi skippar det. Det är nog klokt att lämna just den lilla uppvisningen till tittarnas fantasier. Och på tal om det kanske vi till och med ska ta tillfället i akt och kalla in en opartisk moderator för att ställa lite frågor. Ja, men tusen tack. Ni hade så trevligt så jag vill inte störa. Komma här och ta tillbaka er till nutid och verkligheten. Men jag tänkte börja med att ställa en fråga till dig, Nina. Du var ju med på den här case-dagen förra året. Vad innebar det? Ja, case-dagen är ju en dag då som Gennad och Danielsson har arrangerat med kontaktdagen nu i flera år. Och det går väl ut på att man anordnar olika lag där man tilldelas då ett bolagsrättsligt och aktiemarknadsrättsligt case som man då får x antal timmar att lösa. Och alla förutsättningar ges då på plats på byrån. Och sen så presenterar man den lösningen för en jury och därefter så utnämns ett vinnande lag. Så det är verkligen en väldigt bra dag att få känna på hur det är att jobba som associate på byrån i skarpa lägen och i skarpa case. Så att det var en väldigt, väldigt rolig dag. Och jag kan väl säga det, att tanken från början var att vi skulle arrangera den här dagen nu under året, men med anledning av omvärldssituationen så kommer den att skjutas upp till i vår. Vi tror i mars. Så man får helt enkelt hålla utkik på kontaktdagens Facebook och Instagram och spara appen. Precis. Och fortsätta att vässa sina kunskaper, tänker jag. Precis. Verkligen. Men om vi ska prata lite om byrån då. Vilken typ av juridik arbetar ni främst med och vad skulle ni säga är utmärkande för er? Vi är en affärsjuridisk advokatbyrå som fokuserar framförallt på transaktionsjuridik och på tvister. Vi har en stor andel internationella ärenden. Ja, det blir jag skulle säga. Och finns det... Många studenter börjar ju så här och fundera på sin sommarnotarietjänst. Hur söker man till er? Att söka är väldigt enkelt. Det är bara att gå in på vår hemsida och sen så kan man trycka sig vidare och skicka in sina ansökningshandlingar. Där kan man också läsa mer om vad tjänsten innebär. Men i korthet är det egentligen att arbeta som en junior biträdande jurist eller associate. Man placeras inte i en specifik verksamhetsgrupp, vilket gör att man får chans att testa på en större del eller flera verksamhetsområden. Och man deltar i utbildningar och i vanliga tider trevliga events. Men en superchans att faktiskt testa på och arbeta skarpt och med riktiga uppgifter. Ja, men det låter ju verkligen som det. Speciellt kanske om man inte riktigt vet vilket område man vill
precis. Fokusera på. Så. Och finns det andra jobbmöjligheter också hos er? Vi har väldigt många chanser. Jag vet inte om vi hade en bild som vi hade kunnat få upp. Annars ska jag ta det från... Jo då. Ja, men se där. Då kan jag ta dem lite snabbt. Support trainee är egentligen det första man kan göra redan efter termin två. Och då hjälper man till mer administrativt. Man kan sitta i receptionen, man kan jobba som kvällsassistent eller liknande. Research trainee-tjänsten, det söker man lite senare. Då arbetar man med juridiskt kvalificerade uppgifter en dag i veckan. Där har ju du gjort, Nina. Mm. Och summer trainee kan man söka ytterligare lite senare. Vi har termin 6 som utgångspunkt, även om man kan söka tidigare också och ha tur. Och den största skillnaden mellan research och summer trainee är väl egentligen kontinuiteten, att man jobbar under en längre period, 6 veckor. Ja, och sen uppsatspraktik som vi fint kallar thesis trainee och lite eventdagar inklusive case-dagen och en annan nylanserad eventdag, Associate for a Day. Men allting syftar egentligen till att man ska få en bättre känsla och få testa på livet som associate. Just det. Ja, mycket möjligheter. Och om man då bestämt sig för att man vill söka en av de här, man söker en av dem. Hur ser anställningsprocessen ut? Och vad bör man tänka på om man ska söka? Man ska börja tänka tidigt. Redan när man upprättar ansökningshandlingarna så ska man tänka på att en sak, även om man inte har många meriter vid den tidpunkten i livet, så är det svenska språket och hur man formulerar sig i ansökningshandlingen någonting vi faktiskt kan verifiera så fort man får in handlingen. Så att korrekturläsa, låta en kompis läsa en extra gång i syfte att eliminera onödiga slarvfel är ett väldigt bra tips. Också läsa på lite om arbetsgivaren. Vi är ju lättsmickrade vi med och kan vi läsa fint om varför personer vill jobba hos oss och varför vi skulle vara en bra match så är det någonting som är superbra. Och det sista rådet är egentligen också applicerbart inför att man kommer på intervju. Då bör man ha läst på och veta var man är och ha lite koll och kunna ställa lite frågor. Det brukar göra att man framstår som en vassare kandidat. Mm. Superbra tips, verkligen. Har ni någonting mer som ni vill tillägga nu? Vi brukar operera uttömmande. Känner du att du har någonting att tillägga, Manfred? Nej, jag känner att vi är ganska klara. Men stort tack till arrangören av den här dagen. Det har varit jättetrevligt och vi uppskattar otroligt mycket. Och vi hoppas kunna komma tillbaka under nästa år under ännu trivsammare omständigheter. Ja. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack så mycket till er. Tack för att ni kom. Tack. Förväntningar och nervositet inför det kommande arbetslivet, det är någonting som jurist är någonting som många känner redan på de lägre terminerna. Kanske till och med som liten T1, att man börjar fundera framåt och hur ska det här gå och vad ska jag göra när jag har blivit stor och utbildad. Och många som börjar på juristprogrammet, de är nybörjare inom juridik och de börjar sin studietid som ett blankt blad med 9 terminer framför sig. Och otroligt mycket kvar att lära, vilket man ju har såklart om man inte har börjat än. Men jag tror att många studenter oroar sig inför arbetslivet och tänker att hur ska det gå? Jag kan ju ingenting om juridik egentligen. Alla här är ju så mycket smartare. Och den frågan är vi här för att besvara idag. Och det som vi ska kolla är våra huvudsponsorer verkligen smartare än en T1? Äntligen så är det dags för tävling. Och det tycker vi ju alla är superkul. Tävlingen är rätt enkel. Det man lär sig på T1 ska man ha med sig genom hela livet. Men det har visat sig att det kanske inte alltid är så, att man kan inte ha det med sig. Så därför så har vi 4 tävlande här, 4 modiga tävlande ska vi säga. Och det är så här, ni kommer få 5 frågor i kategorierna lagen, studentlivet och juriststudenten som ni ska besvara. Och det gäller att ni svarar rätt på samtliga frågor för att vara smartare än en T1. Så det är 5 av 5 som gäller helt enkelt.
Så, är ni redo? Ja. För då, se till att era pennor är redo. Och så slår vi upp lagboken. För nu har det äntligen blivit dags att se om våra huvudsponsorer är smartare än en T1. Så fråga nummer ett då. På T1 läser Uppsala studenter konstitutionell rätt. Konstitutioner finns i alla de skandinaviska länderna. Vilka länder tillhör Skandinavien? Ni får inte tjuvkika. 3, 2, 1. Klart. Vi har Sverige, Danmark, Norge, Finland. Intressant. Sverige, Norge, Danmark. Sverige, Norge, Danmark. Sverige, Norge, Danmark, Finland. Då är rätt svar Sverige, Norge och Danmark. Åkte man på direkt. Men ni får sudda. Och så går vi vidare till fråga nummer 2. Är ni med? Ja. Uppsala är Sveriges äldsta universitet, grundat 1477. Nordens äldsta juridiska fakultet fanns redan när universitetet grundades. Grunden till dagens EU lades 1957 när Romfördraget undertecknades. Vilket år blev Sverige medlem i EU? Kör igång. Tre, två, ett. Klart. Vi har 1990, 1996, 1995 och 1992. Det är kul att ni har svarat olika alla fyra. En av er har rätt. Svaret är 1995. Och det var folkomröstning året innan, alltså 1994. Jag tycker ni alla får en stjärna. Ni får alla en stjärna i kanten. Absolut. Ja, då har vi klarat 2 av 5. Vi går vidare till nummer 3. På juristprogrammet i Uppsala är basgrupperna ett välkänt koncept. Basgrupparbetet går ut på ett samarbete för att diskutera de juridiska problem som kan uppkomma i en seminariefråga. Ett annat samarbete är EU, vilken är en organisation som startades för att göra livet bättre, enklare och säkrare för människor. Hur många medlemsländer har EU? Vi startar nu. Tre, två, ett. Så vi har 32, 23, 24 och 23. Kan jag meddela att ingen av er har rätt på den? Yes! Utan rätt svar är 27. Nej, men då fick alla rätt. Och det var 28 innan Storbritannien gick ur. Så. Men det var ju ändå, jag tycker ändå ni var i en bra härad liksom. Det var inte, ni svarade inte 105 eller så. Vi går vidare och går in på studentlivet. Work-life balance är ett aktuellt ämne, inte bara bland färdiga jurister utan också bland juriststudenter. Begreppet tar sikte på en balans mellan arbetsliv och fritid. Fritid kallas den del av dygnet som inte upptas av arbete, måltider och sömn. Vilka dagar har Värmlands, Snärkes och Norrlands klubb? Vi startar nu. Fel om jag bara skriver en dag här. 3, 2, 1. Kör. Måndag, tisdag, torsdag, onsdag, Norrlands onsdag, Snärkes tisdag, Värmlands fredag, eller? Ja, fint. Fredag, tisdag, onsdag. Då är det så här nämligen att Värmlands har fredag, Snärkes har torsdag och Norrlands har onsdag. Så där, alltså måndag var kanske lite...
Ja. Då får vi kalla på domar. Då får ni alla rätt på den, tycker jag. Bra, hörni. Och då har vi kommit fram till sista frågan. Som då är juriststudent. Som T1 är många helt nya i Uppsala. Detta kan vara överväldigande och några gånger läskigt. Ett tryggt ställe är däremot JF:s lilla hus på Övre Slottsgatan 3. Vad är namnet på detta lilla hus? JF:s hus. JF:s lilla hus. Det börjar på J. Ja. 3, 2, 1. Klart. JF-huset, Jontes stuga, Jontes stuga. Rätt svar är Jontes stuga. Känner att det märks vem som inte pluggar upp Uppsala här. Tusen tack. Bra kämpat. Men jag tror att, eller tror, jag ser ju här att tyvärr är inte huvudsponsorerna smartare än en T1. Men de kanske är smartare än AI. En huvudsponsor som verkligen har visat framfötterna när det kommer till digitalisering och AI är Cederqvist. Vi kommer fram till kvällens nästa huvudsponsor och jag sitter här med Cederqvist. Tjena. Hej. Hej. Välkomna hit. Tack så mycket. Tack. Jag tänkte att vi kan väl börja med att ni gör en kort presentation av er själva. Super. Ska jag börja eller? Kör du. Vi kör. Axel Fägrall heter jag. Jobbar i Cederqvist bank- och finansteam. Som biträdande jurist och har själv varit jurist ganska många år, mer och fler år än jag vill erkänna kanske. Men har bara varit på Cederqvist i ungefär ett år. Okay. Och har tidigare varit på lite andra byråer och sådär. Så det är väl lite kort om mig. Och på bolagssidan och också. Jag har hunnit med allt möjligt här. Men yes. Sofie Bachman heter jag och arbetar som Talent and People Partner hos oss på Cederqvist och är i huvudsak ansvarig för våra rekryteringar. Okej, perfekt för den här veckan. Jag tänker det. Absolut. Men visst var det så att ni ville börja med att visa en liten film? Yes. Hej, välkommen till Cederqvist. Allt vi gör här utgår från våra värderingar. Kvalitet, lyhördhet, passion och hållbarhet. Tillsammans är vi över 150 jurister och specialister. För oss är lagarbete viktigt och det har lett till långa samarbeten med våra kunder. Och det har också lett till att vi idag är en jämlik arbetsplats där vi balanserar prestation med välmående. För att kunna prestera långsiktigt har vi yoga och träningspass här på kontoret. Stärkt av meditation och coaching i självledarskap. Och för trivselns skull ser vi till att ha inspirerande och snygga lokaler. Som de här. Våra värderingar och vår syn på ett schysst arbetsliv tycker jag gör oss till den moderna byrån. Utöver det kommer vår tekniska utveckling. För att kunna ge bättre service och bli mer effektiva arbetar vi mer och mer digitalt. Ett exempel på det är vår AI, Bengt. Som hjälper oss med de uppgifter som kräver lite tanke men tar mycket tid. Så vi kan fokusera på mer komplexa utmaningar. Bra film, hörni. Det är super. Kul! Ja. Yippie. Så då tänkte jag ställa lite frågor som kan vara intressant för de studenterna som tittar. Vilka möjlighet finns det som student att komma i kontakt med er på Cederqvist? Ja, nej men vi har flera möjligheter som student hos oss. Och
Och är man tidigt i utbildningen under termin 1 eller 2 så finns möjligheten att vara del i vår studentpool där man ungefär en dag i veckan arbetar i vår reception och konferens. Och på så sätt får en inblick i vår verksamhet och inte minst vilka vi är. Har man kommit lite längre i utbildningen så har vi en talangpool där man då arbetar med mer kvalificerat juridiskt arbete och är dedikerad en av våra verksamhetsgrupper och bistår juristerna i deras juridiska arbete. Vi har också varje år rekryteringsdagar där vi under 2 intensiva dagar lär känna varandra närmare. Och i tillägg så har vi också då sommarnotarietjänster, 8 platser varje sommar. Mm. Jag kan väl bara tillägga det med just studentpoolen och talangpoolen så är ju det främsta syftet med det är ju kanske inte, ja man får jobba med en del kvalificerade juridiska uppgifter men den stora tillgången som man faktiskt får där är ju att man lär känna juristerna i de olika verksamhetsgrupperna, man lär känna delägare och biträdande jurister och allt sånt där. Så det är ett extremt bra sätt att liksom börja få lite, knyta lite kontakter så där, redan i början på juristprogrammet. Just det. Absolut. Så hur utvärderar ni era kandidater under en anställningsprocess? Vad är viktigt för er? Mm. Ja, men det är en jättebra fråga. För oss är det viktigt att man som kandidat matchar med våra värderingar. Och vi tittar på det på lite olika plan i rekryteringsprocessen. Vi har CV, vi har betyg och vi har brev som är liksom väldigt klassiskt. Sådär. Vi har intervjuer i flera steg, vi har tester och vi har referenstagning. Så en ganska gedigen process och med det sagt så har man som kandidat gått igenom alla de här stegen så är vi ganska övertygade om att vi så att säga, hittat en bra matchning till slut. Och det gäller ju även för kandidatens liksom, perspektiv att man faktiskt ska välja den arbetsgivaren som man känner liksom, passar en själv bäst i kultur och värderingar och liksom, arbetsmässigt. Så att det är en kombination av liksom, att vi vill såklart också se studenter eller kandidater och medarbetare som levererar hög kvalitet men också har en personlighet då, som matchar med värderingarna när det gäller nyfikenhet, att se möjligheter, att vilja utvecklas, att vilja lära sig till exempel. Jag tror sen i slutändan också, vi har ju suttit i intervju nu här i veckan till exempel till, för sommarnotarietjänster och sådär. Och i slutändan så är det väl så det som vi tycker om så mycket med Cederqvist är ju någonstans att det är en väldigt familjär stämning och det är, vi är väldigt kul på jobbet. Mm. Och därför så är det ju också en väldigt viktig del blir ju, så här, blir ju personkemi och sådär också. Bara att man känns som en, man vill ju anställa folk som man vill jobba med själv. Absolut. Så, där, så att det är ju extremt viktigt också sen i slutändan. Verkligen. Absolut. Och ni har ju vunnit justitiepriset 2 år i rad. Tackar, tackar. Grattis till det. Stor bedrift. Hur tror ni att ni har lyckats med det? Jag lämnar över till dig här kanske också. Ja, nej, men tack så mycket. Vi är ju såklart väldigt stolta och glada över det här. Men samtidigt ödmjuka inför det faktum att det fortsatt finns liksom potential att förbättras inom området. Men det här ligger ju väldigt varmt om hjärtat hos oss. Och man kan väl säga att nycklarna till det hela är väl liksom flera. Dels så ser vi inte jämställdhetsarbetet som en enskild åtgärd eller som ett liksom enskilt projekt sådär, utan ett arbete som liksom pågår här och nu i vardagen och i våra samtal och som är ett ständigt pågående arbete och som sagt genomsyrar hela vår kultur och våra värderingar och där vi starkt tror på just en liksom ständig dialog och en slags transparens i det och att det är liksom så vi åstadkommer förbättring och förändring i dialog med våra medarbetare så jag tror att Axel, du är säkert trött på alla våra workshops som vi har haft nu i veckan. Ja, absolut.
Eller trött är jag absolut inte. Jag tänkte säga det, det blir fel. Nej, men jag kan väl bara säga också, så här, som har jobbat på en del andra byråer och så där, att jag tror att jag kände verkligen från dag ett egentligen att det är ju någonting som liksom genomsyrar hela kulturen på byrån. Att det, vi har tagit ganska många aktiva åtgärder som det här med till exempel föräldraledighetspolicy som ska uppmuntra att både mamman och pappan är hemma med barnen och sånt där. Och det tycker jag man märker i de senare stegen, att det är en väldigt mycket bättre spridning mellan män och kvinnor på alla nivåer på byrå. Och liksom det är en del av det dagliga arbetet också, att det är någonting som är viktigt för oss. Och jag tror också liksom, det faktum att vi har arbetat då, det känns som att jag tjatar om våra värderingar, men liksom arbetat systematiskt och kontinuerligt med att liksom på riktigt bli en värderingsstyrd byrå har gjort att vi har haft ett väldigt stort fokus på dels ledarskap, men också att skapa en balans mellan att prestera och att liksom vara välmående och det vi kallar för hållbar hälsa. Och där jag tror då att vi på så vis kanske har mött, så att säga, den nya generationens krav och föreställningar om vad en sund och modern arbetsplats innebär. Och effekten av det har varit att vi också har blivit mer jämställda. Absolut. Absolut. Och ni även ett program som ni kallar för CQ Academy. Vad är det för någonting? Jag känner att alla frågor hamnar här hos dig, Sofie. Men du är nog bäst lämpad att svara på den också. Du får komplettera. Jag flikar in om jag kommer på det. Nej, men precis. Det är vårt utbildningsprogram. Och man kan väl säga att när man tittar på liksom våra konkurrerande byråer och så tror jag att de flesta erbjuder liksom utbildning, utveckling, kunskapsutbyte. För det är ju liksom kärnan i vår bransch, att liksom hålla oss ajour med juridiken och att vässa som jurister för att motsvara liksom våra klienters förväntningar. Så att vi erbjuder våra jurister utbildning i att vässa sig i liksom det juridiska, men också i den professionella rollen som affärsjurist. Men i tillägg till det så har vi arbetat väldigt mycket då med det som vi kallar för CQ Life, och som handlar just om att skapa, kan man säga, proaktivt skapa verktyg i att liksom skapa en självinsikt kring hur vi fungerar som individer och vilka våra drivkrafter är. Vi har ledarskapsutbildningar på alla nivåer då. Så när man kanske är nyexaminerad jurist så kanske det i första hand handlar om självledarskap till exempel. Så att ytterligare en dimension kan man väl säga i hur vi ska vara hållbara och bli riktigt duktiga affärsjurister i längden. Just det. Absolut. Och då har jag en fråga till dig bara. Också, så att du får den. Känner mig neutral äntligen. Du som arbetar som jurist på Cederqvist, vad upplever du är det bästa med att jobba just där? Det finns mycket. Nej, men lite som jag var inne på tidigare så är det... Jag tror väl att de flesta byråer kanske pratar om att ja, men man har en väldigt... men det är så bra stämning på jobbet och sånt där, och det är jättebra, och jag tror jag har haft jättebra stämning på jobbet på andra byråer också och så där. Men jag tycker ändå på CQ att det är på en helt annan nivå, just att det är en extrem sammanhållning, man gör mycket, det är mycket aktiviteter ihop. Jag tycker man på ett mycket större sätt än vad jag upplevt tidigare har någon sorts bro mellan olika verksamhetsgrupper, att man liksom att det finns en sammanhållning oavsett om jag jobbar med bank och finans eller om jag jobbar med Twist, oavsett om jag har jobbat i 10 år eller om jag jobbat i 2 år. Och just den stämningen gör ju också, jag tror att det bidrar till att man kan leverera en mycket bättre produkt i slutändan. För att jag tror glada medarbetare är bra medarbetare också. Så det är någonting jag trivs väldigt bra med. Och sen också det som vi var inne på lite tidigare, att så här, jag är en sån här som tror mycket på mjuka värden. Och det har inte jag upplevt så mycket på advokatbyråer tidigare. Nej. Att mjuka värden faktiskt betyder någonting och att det liksom premieras och man ser det som en, liksom ett viktigt verktyg i hur vi blir bättre som jurister. Och det tycker jag verkligen att liksom, det är ett starkt fokus på Cederqvist. Och jag tycker liksom att det är inte bara liksom talk the talk utan walk the walk också. Så det gillar jag väldigt mycket. Och det vi ser då är att det, så att säga, det gynnar individerna, men det gynnar ju också oss som byrå.
i slutändan. Absolut. Att vi faktiskt får ett bättre resultat. Mm. Absolut. Ja, verkligen. Ja, tusen tack till er båda. Tack själv. Tack, tack så mycket. Och ni pratade ju en hel del om det här med, som jag skulle kalla för work-life balance. Att det låter som att ni har en bra sån hos er. Och det har blivit en allt viktigare aspekt för studenterna vid valet av arbetsgivare också. Men hur får studenterna egentligen ihop sina studier och fritid? Och då ska vi över till dig, Chantal, för att se. Ja du Petra, den frågan har jag brottats med väldigt länge. Men det jag undrar är, vad gör studenterna egentligen på sin fritid? På min fritid tycker jag om att spela paddel, spela fotboll och lyssna på musik. Jag tycker om att spela golf. Paddel? Paddel är också kul. Jag ska spela golf, läsa böcker. Jag gillar att hänga med kompisar och att spela paddel. Okej, något mer? Något mer än paddel. Och spela paddel. Ja, paddel. Paddel bara? Ja, bara paddel. Eller knappt. Ja. Kanske golf. Okay. Det var studenten jag hade att säga. Över till dig, Petra. Vad härligt att se att juristerna har så mångsidiga intressen. Och en byrå som verkligen sticker ut när det kommer till att utforska möjligheter och framförallt internationellt är del av Piper. Och de har faktiskt skickat ett litet vykort till oss, så titta här. En allt mer global och digital värld ger oss mer komplexa och gränsöverskridande uppdrag. För oss jurister och advokater innebär det allt större utmaningar och internationellt fokus. Jag heter Peter Näslund och jag är managing partner på Del av Piper i Stockholm. Del av Piper är en global advokatfirma som finns i över 40 länder i världen. Med 200 medarbetare i Stockholm och ett allt större nordiskt och internationellt fokus kan vi hjälpa bolag i alla branscher inom alla affärsjuridiska områden. De senaste 4 åren har vi mer än fördubblat vår omsättning och vi befinner oss i en fantastisk tillväxtresa. Just nu befinner jag mig på vårt nya kontor vid Sergels torg dit vi ska flytta. Och här kommer vi att kunna interagera med varandra på ett helt nytt sätt. Vi moderniserar och vi expanderar. Hållbarhet och miljö är viktigt i samhället och det är förstås viktigt för vårt företag också. Den här byggnaden befinner sig väldigt mycket i framkant när det gäller de här frågorna. Den kommer att bli klassad med högsta miljöcertifiering med bland annat grön el, genomtänkt avfallshantering, återvunnet regnvatten och inte minst massor med gröna växter. Vi har en enorm internationell plattform som kan öppna dörrar och möjligheter för dig som medarbetare. Vi har secondment som kan ta dig ut i världen och stora pro bono-projekt som kan ge dig möjlighet att förverkliga dina drömmar. Många av våra medarbetare är topprankade jurister och väldigt eftertraktade advokater som verkar i en spännande bransch med stor utvecklingspotential. Hos oss finns en inkluderande arbetsmiljö. Vi jobbar ständigt med att leva och förbättra våra värderingar för att skapa en arbetsplats där du kan utvecklas och trivas. Här får du lära dig av de bästa för att utvecklas till din fulla potential. Bli en av oss och följ med på vår fortsatta tillväxtresa. Och nu sitter jag här med er två från just Del av Piper. Kan vi inte börja med att ni bara presenterar er lite kort? Så. Maja Rammel, delägare på Del av Piper i Stockholm. Jukan Lund. Vi älskar Uppsala i Lund också. Jag läste också kinesiska i Lund, så det är en liten passion. Åkte till London och blev en engelsk solicitor. Och där var jag i 10-11 år. Och sen åkte till Kina, var i 8 år och kom tillbaka till Sverige 2012. Okay. Och för mig att komma tillbaka till Sverige fanns det ett
en byrå, ett alternativ, och det var del av Piper. För de har så många olika plattformar man kan jobba ifrån. Och där kunde jag också dra nytta av mina tidiga erfarenheter. Mm. Så då joinade jag 2012 som delägare. Och det var fantastiskt. Häftigt. Varsågod. Ellen Wikberg heter jag. Jag jobbar med HR på del av Piper. Har studerat i Uppsala med personalvetarprogrammet. Och har varit på byrån i ungefär 2 år nu och jobbar mycket med vår rekrytering och vårt employer brand framförallt. Okej, okay. Ja, bra. Mm. Och då är min första fråga, vad har ni kontor egentligen? Vi finns ju på väldigt många olika platser. Ja, vi har över 90 kontor i över 40 länder, så att vi är den mest globala affärsjuridiska byrån. Vi finns i USA, Europa, Mellanöstern, Asien, Afrika, Oceanien. Så på väldigt många platser. Och här i Stockholm så är vi 200 medarbetare. Och vi har även väldigt stark närvaro i Norden med kontor i Danmark, Norge, Finland och så här i Sverige. Då. Okej. Finns överallt med andra ord. Så hur är det att arbeta med affärsjuridik internationellt? Jättekul. Älskar det. Men om man tittar på en vardag, om man tar ett enkelt exempel. Jag jobbar både med M&A och finansiering. Mm. Och ger man då ett enkelt exempel, man ska köpa ett bolag. Då kan man köpa ett bolag i Sverige. Mm. Och det bolag kanske har massa olika dotterbolag globalt. Då jobbar vi självklart. Vi leder dealen i Stockholm. Vi jobbar med våra kollegor i de andra jurisdiktionerna. Och en transaktion, det här förstår inte jag när jag pluggar juridik i varje fall, men en transaktion innebär olika legala aspekter. Mm. Så du gör ett uppköp, då har du aktiebolagslagen. Du har finansiering, då kommer teamet från bank och finans in. Mm. Du har arbetsrättsliga frågor, för du ska identifiera vem är nyckelpersonerna. Vilka behöver våra klienter för att kunna driva det här bolaget vidare, som är viktiga för det här bolaget? Det finns IP-rättsliga frågor. Är det ett patent som är otroligt viktigt för det här bolaget, som vi måste kolla, är det här på plats? Mm. Du har konkurrensrättsliga frågor, för transaktionen kan vara så stor att du måste kolla och se, måste vi göra en notification till EU eller till Sverige, någon annan del av världen. Och i och med att vi är full service, och det var en av anledningarna varför jag joinade del av Piper, det är att vi är full service. Vi kan handha alla frågor, om det är affärsrättsliga frågor ska jag säga, om det är skatt, arbetsrätt, IP-rättsliga frågor och så vidare. Och det kan vi göra i alla jurisdiktioner. Mm. Så att när vi har då, så vi nyligen haft en transaktion där vi jobbar för Telia Carrier. Då var det, tror jag, 35 jurisdiktioner, över 300 jurister involverade på global basis, och vi ledde det från Stockholm. Och då vet vi att strukturen ser ungefär likadant ut var vi än är i världen, men vi jobbar tillsammans och vi stöttar varandra. Och självklart måste man kunna juridik, ha en solid juridisk kunskap, men man måste också ha stort stycke kommersiellt tänk. Mm. Det vill säga, hur kan vi sy ihop den här dealen för att klienten ska få det bästa möjliga, mm, samtidigt som vi jobbar och hjälper varandra. Så det är en otroligt spännande miljö och lärorikt. Man läser någonting nytt varje dag. Mm. Det låter superhäftigt. Det låter jätteverkligen. Mm. Men eftersom att ni är så internationella som ni är, måste man vara jättebra på engelska till exempel för att kunna jobba hos er? Man ska ju ha goda engelska kunskaper. Men man måste komma ihåg att jobba med juridik, det är ändå ett nytt språk. Så vi förväntar oss inte att en student ska kunna den juridiska engelska. Utan när man kommer till oss så får man, om man vill, och det vill alla, ta del av engelsklektioner som vi har med en engelsk gammal barrister. Eller han är inte så gammal, han är superduktig. Mm. Och då har man lektioner med honom och kan bygga på om man har frågor, och så jobbar han fram engelska. Men han vet också våra krav är, vad vår juridiska engelska krav är. Och då jobbar han efter det. Så att säga. Mm. Våra dokument ser ut på det här sättet. Och så lär han dem också hur de dokumenten ser ut. Och så lär man sig också på daglig basis när man jobbar i transaktionerna från sina kollegor i de andra länderna. Så det är en daglig inlärning för alla. Mm. Ständigt lärande. Mm, det är det.
Och på tal om det, finns det också någon möjlighet för personlig utveckling hos delar av Piper? Absolut, på många, många plan. Både om man tänker på när man börjar som nyanställd hos oss så lär man sig hur mycket som helst såklart. Man har stöd av en mentor och en handledare och såklart sina kollegor. Vi ger våra medarbetare ansvar väldigt tidigt så att utvecklingskurvan blir väldigt brant på så sätt. Så det är ju en aspekt av det. Men såklart så har vi ju andra erbjudanden också, som att vi med den internationella plattform vi har så erbjuder vi till exempel secondment-program som vi kallar det. Det vill säga utbytesprogram till våra kontor runt om i världen. Och då kan man som medarbetare åka iväg till något av våra andra kontor helt enkelt i en till två veckor eller i flera månader. Vad kan jag ta som exempel? Förra året hade vi kollegor som var i Silicon Valley, i Moskva, i Paris, Dubai. Så att, en fantastisk möjlighet. Och det är ju formella program det här som man söker till. Så att det finns möjligheter alltid. Men visst har ni någonting också som heter del av Piper Academy? Ja, det stämmer. Det är ett internationellt utbildningsprogram som är ett fyrstegsprogram där man redan första året på byrån får åka iväg och träffa andra delar av Piper-kollegor och lära sig mer om byrån. Det brukar vara ofta i Amsterdam eller London, så att det brukar också vara väldigt uppskattat. Jag kan tillägga där, min karriär när jag började så hade vi likadan Academy. Och det är fantastiskt. Man sitter två veckor med delägare som kommer in och undervisar dig i ditt ämne, men från skatt, corporate, IP, alla aspekter som har förståelse, en övergripande förståelse. Sen finns det olika steg på detta och så du får djupare och djupare kunskap med jämna mellanrum. Så det är en fantastisk utbildning. Ja, det låter verkligen fantastiskt. Men ni som jobbar så mycket internationellt, hur har ni påverkats av coronasituationen som har varit sedan i mars? Vi följer ju Folkhälsomyndigheternas riktlinjer, så vi jobbar hemifrån. Men min vardag, jag driver något som heter Kina-desken. Min vardag är att mina Kina-deals gör jag på morgonen. För det är ändå 67 timmars tidsskillnad. Ja. Och fram till klockan två. Och efter det så jobbar jag med resten av världen. Och corona eller inte corona, allting har skett via Zoom, Skype eller Teams. Så för min del så känner jag ingen skillnad. För många av mina klienter är ju inte baserade i Sverige. Nej. Jag har svenska klienter men också utländska klienter. Ja. Så jag tycker man har ju fortsatt i den banan. Men det kanske för byrån innebär det att alla jobbar hemifrån. Så det är ett stort tryck för våra IT-avdelning. Och de har gjort ett fantastiskt jobb. Så det har varit en väldigt bra omställning, men vi är ganska vana ändå att jobba. Ja, jag kan tänka mig att ni kanske sättet. Hade det försprånget på något sätt när det blev som det blev. Vad erbjuder ni för möjligheter för studenter att komma i kontakt med er? Mängder med möjligheter. Både i form av att vi anordnar event löpande under terminerna. Såsom olika studentevent. Men till exempel har vi också Legal English varje vår i samarbete med Elsa. Men utöver det så har vi såklart också möjligheter att komma till oss och arbeta hos oss. I form av till exempel sommarnotarieprogram såklart. Det är ett 10-veckorsprogram. Och där har vi ansökan öppen just nu om man vill ansöka. Vi har också ett liknande program under vintern. Alltså ett vinternotarieprogram som är under en kortare period. Ungefär 4 veckor över jul och nyår. Så att det är också en fantastisk möjlighet att komma till oss. Prova på hur det är och lära känna oss och kulturen. Och hur man arbetar på en internationell byrå. Senare under terminerna, för att de här notarieprogrammen är oftast från termin 6. Men när det är dags för uppsatsen så kan man också göra sin uppsatspraktik hos oss. Så att det är väl några av de möjligheter som finns. Men gå gärna in på vår hemsida och läs mer om dessa möjligheter och sök. Superhäftigt. Verkligen. Det är till och med så att jag blir sugen på att söka en tjänst. Men jag har ingen juristexamen, så där tror jag att den stoppas redan där. Och jag börjar bli för gammal för att bli jurist, tror jag också.
Stort tack till er båda. Tack så jättemycket. Som sagt, var jätteintressant och stort lycka till. Tack. Nu har ni fått chansen att bekanta er med alla kontaktdagens huvudsponsorer. Och innan vi avslutar så har vi ett sista moment kvar av det här av kvällens program. Vi vet att det är många av er som sitter och tittar som är i slutfasen av sin utbildning och funderar på ert första jobb efter examen. Och det är också många nya studenter som funderar på hur man ska få liksom, studietiden att gå ihop och hur det ska funka och allt sånt där. Så därför så har jag med mig ett härligt gäng människor som borde ha ett bra koll på det här. De är nämligen biträdande jurister hos våra huvudsponsorer. Så jag tror att de kan komma med en hel del bra tips både gällande livet efter studietiden och kanske lite studietips också. Vi ska se. Så jag har med mig en från varje huvudsponsor helt enkelt. Så jag tänker att vi börjar med att ni snabbt presenterar er. Så låt oss börja med dig, Matilda. Matilda heter jag, Matilda Magnusson. Jag jobbar i M&A-gruppen på Mannheim & Swartling och har jobbat där i 2 år. Josefin Törnlöv heter jag och jag jobbar på Gernandt & Danielsson där jag jobbar i verksamhetsgrupperna M&A, kapitalmarknad och fastighetsrätt. Frida heter jag och jag jobbar på Dela Piper i gruppen Regulatory. Tack så mycket. Och Axel Fägral heter jag och jobbar på Cederqvist i bank- och finansgruppen. Tack så mycket. Vi börjar med dig, Matilda. Du har jobbat på MSA i 2 år nu. Stämmer det? Bra. Jättebra. Och det rättsområde som du jobbar med nu, var det som du tyckte var roligast under studietiden? Ja, men det kan man faktiskt absolut säga, för att jag älskade T2 och T5 och det är ju bolagsrätt och avtalsrätt, och där så det jag tyckte om med de områdena var att det finns inte riktigt något rätt svar, utan du kan vara väldigt flexibel, det är avtalsfrihet och det är civilrättsliga bestämmelser. Och nu så jobbar jag ju med M&A som styrs väldigt mycket av just bolagsrätt och avtalsrätt. Och sen så tyckte jag också att processrätten var väldigt spännande, så jag valde att göra min rotation på byrån till våran tvistlösningsgrupp. Så då fick jag chansen att prova på det också i praktiken. Så att, jag har faktiskt absolut kunnat ta det med mig från, från plugget. Låter som du har hamnat helt rätt då. Ja, men det tycker jag. Och Axel, du yes. som jobbar inom bank- och finansgruppen. Var det något som du fastnade för redan under studietiden? Absolut inte. Det är så långt ifrån det som jag ville göra på juristlinjen som det bara går. Jag vill egentligen jobba med straffrätt. Jag blir sån här härlig försvarsadvokat. Skrev en uppsats inom straffrätt och sådär. Och sen så hamnade jag utomlands. Och på den vägen så leddes jag in lite mer på affärsjuridiken. Och via fastighet och via M&A och sådär så landade jag till slut i bank och finans. Mm. Och helt enkelt bara på grund av att jag tyckte det var väldigt kul att jobba med transaktioner. Och mer liksom hittade ett arbetssätt som passade mig mer än kanske ett verksamhetsområde som stack ut. Liksom. Så att, det trivs väldigt bra nu, men jag hade inte kunnat tippa att det var där jag skulle hamna. Nej. Så kan man säga. Har du något extra kärt minne från din studietid? Ja, det har jag absolut. Och det är väl liksom lite tips till studenter och sådär kanske. Att, får man chansen att vara utbytesstudent och åka på utbyte så skulle jag absolut rekommendera att man gör det. Jag var iväg ett år i Singapore och pluggade där. Och bara så här, chansen att få liksom förbättra sin engelska, träffa folk från massa andra länder, så här, dela upplevelser, resa, allt möjligt. Det var verkligen ett minne för livet och tror det påverkade mig väldigt positivt rent för min karriär och sådär också, för det var det som gjorde att jag hamnade utomlands ett par år och så också, så att det är ett starkt tips om man fortfarande har chansen. Perfekt, bra. Jag börjar med ett tips där redan. Josefin, kände du under studietiden att du visste vad du ville jobba med, och var det någon kurs som var särskilt rolig, och är det vad du sysslar med idag?
Jag kände att jag verkligen fastnade för juridik på terminkurs 2 när vi jobbade med avtalsrätt. När vi pluggade avtalsrätt och köprätt. Mm. Och det är verkligen det jag jobbar med nu på Gennet och Danielsson. Jag skriver mycket avtal inom fastighetsrätten. Jag kollar på villkor för olika typer av finansiella instrument som vi emitterar på kapitalmarknaden. Jag skriver också olika aktieägaravtal. Så det blev det som jag jobbade med. Mm. Låter som du har hamnat rätt. Ja, det tycker jag. Ja, härligt. Och Frida då, vad var det bästa eller roligaste som du gjorde under din studietid? Det roligaste med att plugga tyckte jag var att livet var så flexibelt. Att man kunde hitta på lite roliga utflykter och äventyr. Jag tog mig aldrig till Singapore, men att man kunde efter en föreläsning bara spontant hoppa på en buss eller ett tåg och ta sig till en annan stad, vandra runt lite, åka och bada, sätta sig och plugga på ett café och bara njuta av tillvaron. Det kommer jag ihåg som väldigt roligt. Men och då nu när du har börjat jobba, tycker du att det har varit en stor förändring? Nej, det är fortfarande roligt och det är roligt på ett annat sätt. Jag jobbade en del under tiden jag pluggade, så att det var inte jättedramatisk övergång till arbetslivet. Och jag skrev uppsats samtidigt som jag gjorde praktik. Men det är klart att det är en omställning att göra allting i praktiken och man lär sig massor och man träffar massor med nya människor och det är väldigt, väldigt roligt. Men då, jag tänker när man hör att någon jobbar på advokatbyrå så tänker man, oj vad stressigt det är. Är det det? Jag tycker det viktigaste är kommunikation. Jag jobbar i en ganska liten grupp men på en stor byrå och vi pratar varje dag och berättar om vi har för mycket att göra eller för lite att göra och vi hjälper varandra. Och det är så jag tycker att man kan hantera stress och lära sig mycket. Mm. Bra. Tillbaka till dig då, Matilda. Du har ändå hunnit lägga liksom några år bakom studietiden sedan du började jobba. Hur var det för dig att lämna dina studier och börja jobba? För mig var det fruktansvärt innan jag hade lämnat. De två sista veckorna i Uppsala så grät jag varje dag när jag cyklade hem från en auktion. Jag hade liksom 100% närvaro på stocken den terminen och var så här, jag ska göra allt för att inte gå miste om någonting. Och i slutet så tog jag kort på stenar och allt möjligt för att det var sista gången jag skulle se det. Men när jag väl kom till byrån så var det bara som att börja om i skolan fast liksom bättre. För att man träffar liksom supermycket roliga människor. Det är jättemycket sociala aktiviteter. Också kul varje dag att gå till jobbet, jobba i grupp. Så att övergången var inte så stor när den väl skedde. Nej, det är ju bra. Men jag måste ändå ställa följdfrågan. Vad har du gjort med alla korten på stenarna nu? Jag bytte bara Zoomnicka till min jobbtelefon. Men de finns kvar. Ja, okej, min gamla telefon. Dem. Ja. Det borde göra någon form av collage kanske. Ja, jag tror det. Jag jobbar på det. Tapet eller något sånt. Fondvägg. jag tänker att ni har fått dela mer av en hel del nu. Och vi har pratat en del om hur det har varit liksom, efter att ni slutade plugga. Ska vi avsluta med att ni ger kanske lite studietips, om ni har några, till alla som tittar som faktiskt fortfarande studerar? Ska jag ta ton? Yes. Mitt bästa studietips är att göra grovjobbet under terminen. Så man senare under tentaperioden kan sitta och nöta, man kan kolla på detaljer, man kan gräva lite i vad det är man kan mindre. Ett annat tips är att göra exempeltentorna. Det visar både vad man kan och inte kan. Och där vet jag att det fanns... Ja, nej, men jag tänker lite apropå det här med exempeltentorna. Så jag håller helt med om att jag tyckte det absolut bästa var att göra dem. Men något som kan vara bra att tänka på lite är att har man lite så här studiekompisar som man gillar och som man också tror är duktiga i en förutsättning, är att man kan läsa varandras svar på de här exempeltentorna. För att ibland kan det vara så att man i sitt huvud tycker att man formulerar någonting jättebra, men det för en annan person är helt omöjligt att förstå det. Och det viktiga är ju att kunna formulera liksom hur man har tänkt till den som rättar tentan sen. Så det kan vara lite bra att tänka på om man kan få lite värdefulla infallsvinklar om man gör det på det sättet. Just det.
Jag tycker att en viktig sak är att man ska boka in något väldigt kul efter tentan att göra. Så att man har någonting att se fram emot. Minst lika viktigt. Precis, minst lika viktigt som själva tentan, tänker jag. Någonting mer ni vill lägga till? Eller känner ni? Vi har sagt så bra saker, tycker jag. Så jag visste inte om det finns något att tillägga. Det... Nej. Nej, superbra. Tusen tack. Tack själv. Tack. Tack. Det var allt vi hade för den här gången. Jag hoppas att ni har haft en trevlig stund här med oss ikväll och att ni fått en bra inblick i huvudsponsorernas verksamheter. Kanske är det någon av dem som får äran att anställa er en dag. Och om det inte är så kanske ni har fått upp ögonen för någonting i alla fall under den här kvällen. Men bara för att den här sändningen är slut så är verkligen inte kontaktveckan det, för det här är ju bara början. De kommande 3 dagarna så kommer det sändas 3 panelsamtal som Jakob pratade om tidigare, som handlar om hållbarhet i juristbranschen ur olika perspektiv, och de kommer göra tillsammans med en mängd olika arbetsgivare. Och chansen finns att lyssna på fler byråer, myndigheter och andra organisationer under de här 3 dagarna. Och mer info om allt det här hittar ni på Facebook och Instagram. Ja, och vill ni komma i kontakt med någon av våra huvudsponsorer så går det att chatta med dem i vår app, eller så hittar ni kontaktuppgifter genom deras hemsidor, såklart. Jag vill rikta ett stort tack till dig, Petra. Tack. Och våra huvudsponsorer. Och sen vill jag önska er tittare tusen tack. En fortsatt trevlig kväll och en riktigt trevlig kontaktvecka. Tack.